Egentligen skulle ju Sigge Fyrst ha sjungit den här låten, men han har ju fan inte kommit än så här. Precis när man är vuxen är man inget barn. Man ska platsa här i samhället någonstans. Samhället någonstans, samhället någonstans. Ändå ränner jag runt som en orolig fan. Och jag bränner! Chans efter chans, chans efter chans, chans efter chans. Det är klart att du blir krokig. Jag är ju jävligt tokig. Fast du finns vid min sida hela dagen. Har byggt mig en dröm med ett stort fint hus. Glas av betong, glas av betong, glas av betong. Men mina drömmar brukar spricka i ett fredagsrus. Men du är fan av mig verkligen dagen lång. Dagen lång, dagen lång. Klart det irriterar dig att du inte får hjälpa mig. Fast du finns vid min sida hela dagen. Just har jag för mig lite grann av allt det sköna som du bjuder på. Men jag ger till mars ibland. Fast det tycks du har svårt att förstå. Det blir snett, det blir fel, det blir skam. Och mycket, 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 mycket. Man ska inte vara hög när man är liten till växt. Men jag är trött på det. Spitt och brass, spitt och brass, spitt och brass. Prövat hela skiten har man fanta med det. Jag var trött på öl. Spritt och brass, spritt och brass, spritt och brass. Och inte kan du göra något. Jag tar det till slut har jag gått. Fast du finns vid min sida hela dagen. Ursäkta, jag tänkte jag att inte berätta en liten historia här om en snubbe som mest satt hemma och läste tidningarna. Så det handlar alltså om hans förhållande till massmedia, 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 massmedia. Jag menar, det var till exempel Expressen och sportsidorna, Expressen och sportsidorna. Så får du se och veckor Fipp aktuellt och pinn upp. Såna tidningar som grabbar brukar läsa, va? Och så är det ju, va? Men är det klart alltså, ju mer han läste i tidningarna förstod han ju snart att det här, va, gäller att satsa på sig själv. Bli någonting, ta vara på dig själv, va? Ta dig framåt, va? Det här är ju snart det var det frågan, va? Så först satsade han på att bli professionell hockeyspelare, va? Som satt mig och hittade Uffe Nilsson och Adolf Widén. Adolf Widén var vänsterytter i Västerås sportklubb mellan 57 och 59. Men fan kommer ihåg honom, va? Vem fan kommer ihåg honom, Adolf Widén? All right, men vadå? Gick ingen vidare där med hockeylivet, va? Han hade helt enkelt inget sin hatt. Kom inte ens med i skollaget. Men så en kväll, va, satt man framför tvn och så såg han Britt Ekland. Och då så tänkte han, oh me oh my, oh me oh my, that girl and she's nice, yeah. Men vad fan, vadå, alltså, jag menar,
inte sluta bara med att han blir utsparkad från tredje dörren i logen av en man med stora fötter. Ha! Ut med dig, jävelsen. Så det blev ju ingen påhäng den gången heller. Ja, vadå, jag hoppar in mitt i historien här, tror jag. Ja, jag ska berätta den för er från början, liksom, va? Alltså historien om graven, va? Oh ja. Han gick i den finaste skolan i Vasastan. En sveveranstalt för pojkar vid Odenplan. Och grabben var blåögd och morsan hans var sträng. Sa åt honom att arbete ger frihet och sviker höga poäng. Oh ja, så är det. Och lärarna med fiskorna i handen och sjöng i en kör. Den grabben är listig, han blir nog en stor direktör, ja. Så en gång när han blev skjut med makatär, jag tror jag inte, ja. Ja, då fick han ditt röst av sin morsan gammal björkgitarr. Och det blev rock'n'roll. Han blev frisk, gick han ner till Vasaparken. Och han sjöng som Elvis. För tjejerna kastade kläderna rakt av sig ner på marken. Oh, la, bara för att rock'n'roll. Banal, va? Banal är just vad den här storyn är. Men vad fan vadå? Ni kanske vill höra den ändå. Jag har hört den förr, ja, jag tänkte väl. All right, here we go again, here we go again, here we go. Så blev skolan ett helvete med skock och andra grejer. Allt som grabben tänkte på var att dra över en massa häftiga tjejer. Och karriären och morsan och läraren att de gick upp i röken. Men det blev det bättre för att grabben fått smak för kröken. Så slog sig i hormen och sa: hej då, kom hit, va? Vi vet hur man ska leva. Sen drog hon från stan i 170 en gammal. Opel! Nej, nej, det var bara wrong. Helt fel. Var jag 62. Cadillac! Och det blev Dalarna och en rock'n'roll turné. På diskoteket med diskotek, grabben var med, och det var han. Och det blev rock'n'roll. Och pojkarna supit upp sig hemma i några kvart och skrek wow, sjöng lala och klappa i takt. Kom en tjocke man med cigarr och ett låtastin i ett skivkontrakt. Och han sa: jo, ursäkta mig, jag vill köpa lite rock'n'roll, va? Och så spreds det längre och gjorde mest av mina kläder. Så överraskade grabben Karlsson bort för att vänta på självaste bandet. Och jag ser på han tryckte en bit rätt ner i halsen, men han älskade rock'n'roll. Det verkar som om det här skulle bli en svart story. All right. Vill ni höra en svart story, gubbar? Va? Hur är det? Vill ni höra en svart story? Okej, okay. Då gör vi den svart, va? Med slutet. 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 Kväll i Göteborg efter en show helt utan stil. Somnade grabben för gott efter en natt för häftig sil. Då regnade man hans pengar och fan, det fanns ingenting, så sa man: Kipan! Och vad är det?
tid ett tag. Nej, nej, det gör jag inte. Du gör inte mitt bord. Kärringarna på Veckorevyn, de häcklar. Herregud, så gräsligt. Vi skriver inte denna ord. Morsan hon grät som mascaran rann när hon låg i sin nya dubbelsäng. Skakade trött på huvudet, sen kom det. Yeah. Vad var det jag sa? Vad var det jag sa? Ja, hon lät mera så här förresten. Vad var det jag sa? Så här går det. Alltså det är det där som man kallar för efterklokhet. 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 Det är ju liksom inte mycket att komma med, va? För att vadå? Alltså det gäller ju att veta innan man gör en sak som man gör rätt, va? Det står till och med i Expressen. Det står i C. Flack, helt och pinn upp. Står mannen och leder lampen och ser pigg, va? Till och med vi tippar står hur man ska göra innan det sker, va? Så vad fan, efterklokhet, det ger vi inte mycket för, va? Nej, nej. Mitt i natten jag pressar hänsynlös min bil och radion spelar Dire Straits. Fönstren är öppna. Corona tas förbannat rakt, rakt. Och jag röker som ett svin. Och radion spelar Dire Straits. Thank you.
Jag måste komma fram, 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 fram. Jag glömde ju för fan att se att jag älskar dig. Och radion spelar Dire Straits. Mitt i natten, natten. Farten blåser rätt genom mitt liv. Och radion spelar Dire Straits. Igen, men det gjorde vi inte. Nej då.